Jag heter Oili Dahl, jag är vice ordförande för Svensk sjuksköterskeförening. Situationen i hälso- och sjukvård och äldrevården är väldigt ansträngt just nu för alla som arbetar där. För sjuksköterskor innebär det långa arbetspass, vi arbetar i stort sett hela tiden nära patienten i skyddsutrustning och vi gör långa arbetsdagar. För att orka bära det här ökade ansvaret, det kräver kraft och mod av oss och vi behöver orka en bra stund till. Men trots allt den psykiska och fysiska påfrestning så finns det en stolthet att vi har klarat av att ställa om i vården. Vårdar annan typ av patienter, nya behandlingar, nya tekniker. Snart är det dags för återhämtning och rekreation och vila. Dramatikern och författaren Louise Boyes av INS har spelat in en jullåt. I'd like you for Christmas. Och hon skänker inkomsten av den låten till just sjuksköterskornas återhämtning. Vi har tillsammans med Louise i Svensk sjuksköterskeförening startat en insamling. Och vi har en fond som heter Örengårdsfond. Var närmare i våren finns det möjlighet för alla legitimerade sjuksköterskor, oavsett om du är medlem i Svensk sjuksköterskeförening eller inte, att söka tid och kraft för rekreation och återhämtning från fonden. Så vi ser fram emot många ansökningar. Nu är det tid att stötta varandra, visa förståelse till varandra och ta hand om varandra.